Välkommen till Casa Villa. Tack. Varsågod. Kan vi få en rundtur? Ja, nu ska vi visa runt det lite här. Mm. Välkomna. Casa Villa betyder ju mitt hus. Jag gillar ändå, måste faktiskt visa min trädgård. Men här har jag avokados. Kolla under här. Är inte det häftigt? Jo. Kolla. Men Florida avokados, de blir så här stora. Det är helt magiskt. Jag har inte så gröna händer egentligen, men jag gillar tanken på att vi har det här. Mm. Så jag försöker. Och det här är händer. Ljust och fräscht, väldigt svenskt. Ljust och fräscht, det är... Väldigt svenskt förutom den här lilla utsikten. Det här är lite floridiansk kanske. Så har jag parkerat jetskin där som gick sönder igår, väldigt fint tycker jag. Hur många olika nivåer är det här? Jag har tappat räkningen. Det är nog fem. Fem olika nivåer. Ja, men det här är mest golf, så det tycker jag vi skiter i. Nej! Här är driven. Här är three wood. Och det här är någon liten sky bird, höll jag på att säga. Det här är någon liten gammal... När man blir lite äldre, man har en liten annan... Vad är det här? Det här är golfrummet. Och Jesper är duktig på... Så om det är någon som vill ha lite grejer, så kan jag rea ut det här. Vi har ju haft nöjet av att... var med i starten av Lindeberg och vi har har nu olika företag som jobbar med, nu har han Puma som sponsor och andra företag, och då vill inte Jesper slänga någonting, bland annat för att Johan Lindeberg inte hade någonstans att bo på det väldigt länge, han reste väldigt mycket, så att han sparade allting. Den här är min julkula som jag köpte för 2 år sedan, som jag inte får in i någon garderob någonstans, så den har hamnat här. Vad har du den till? Jag älskar julen. Ja, och här är vårt sovrum. Så ser man havet och där borta är Bahamas liksom. Ovanför Jupiter Island. Så här bor vi. Här är det så kallade musikrummet. Men det här, jag gillar inte troféer. Så antingen har ställt troféerna, gömt dem så här. Eller så står de inne i golfrummet. Åh, det är Elins barn. Jag har dubbelbesättning där. Det kallas The Boa. Vad händer här? Nej, men det här är ju liksom en soffa som är en orm. Mm. Men det här älskar jag. Det här skulle ju egentligen vara så här, när man köpte huset tyckte vi var så här cool, läcker soffa. Men det här blev ju alla barns favorit. Här är mitt nya rum. Jag får visa här i 16 år, men jag har aldrig varit här innan. Men nu. Min rutin är faktiskt att jag värmer upp 35-40 minuter i stegring. Så. Mm. Och sen har man här lite olika övningar som jag gör. Mm. Som Parnevik har sagt att jag ska göra. Målet är ju faktiskt att bygga upp kroppen och få lite muskler och få tillbaka liksom, att inte få ont i ryggen och bara må bättre helt enkelt. Här är faktiskt, Filippa har, hon ska gå till FIT nu i New York. Mm. Hon och Penny, väldigt duktiga fotografer. Mm. Och det där har Filippa gjort och den har Filippa gjort och den har Filippa gjort. Där klädde hon ut en av kusinerna som är jätteliten. Luna satte på Jeppes kavaj och smink. Så var de värsta fashion. Och här har det är Rolling Stones gitarr. Vem är det som har skrivit? Är det är alla faktiskt som har skrivit. Men deras, ser du hur deras tuschpennor har gått bort? Ah. Men det är Rolling Stones, alla 4 signaren. Tyvärr har det gått bort. Jag fattar inte det. Jag ser till dem alltså. Ringar dem alltså ändå. Mm. Asen funkar inte i vårt sovrum. Det är därför jag sover på soffan. Här då så har vi Jupiter Island på den här sidan. Och så ser man ju havet på andra sidan. Så man ser ju ganska smal den här ön är egentligen. Var är det Tiger Woods bor? Ja, du ser där borta. Alla som bor på den sidan. Det där är dyra, som Mia säger. Det är dyra sidan, vi bor på billiga sidan. Jag vet bara att de som bodde i det där huset flyttade. För de var trötta på att höra på vår musik när vi hade fest. Och här faktiskt i... kan man slå en golfboll rakt över, jag har gjort det en gång, in på den trädgården. Mm. Är det där du spelar? Nej, det gör jag inte. Nej, det är en väldigt fin klubb, den är faktiskt väldigt hög. Jag bor lite längre bort, när jag är med så är det ju Dustin Johnson, där Ricky Fowler, Tiger är medlem där, det är 20-30 props. Antingen på den klubben eller så en annan som heter Bears Club som är lite söderut. Den där är inte så många är på, den där är mest lite finare folk tror jag som är på den, för det tycker inte jag är så jävla kul. Ja, lite mer relaxat och man kan gå ut och spela lite, betta lite och sådär. Bettar? Ja, golf. Man kan inte spela golf utan att betta. Ja, men det som är hela höjd... Vad ska man säga? Det är så bra med hela golfen är att alla kan spela mot alla. Så jag har ju mycket kompisar som kommer hit och hälsa på. De är inte så bra. Men de har ju handikappsystem i golf. Så de får ju säga att någon har 17 handikapp, någon har 24. Så kan man ändå gå ut och betta och ha väldigt roligt.
det är inga jättesummor så här, men jag gör i alla fall att det blir intressant. Och att man blir ovän ibland. Och det är det som är hela vitsen med att spela golf. Vem har du blivit mest osams med? Ja, Johan Lindeberg har, han kan ha lite humör ibland faktiskt. Men han är duktig tycker jag. Han är bra, grymt passionerad av golf. Älskar golf och han har varit hela sitt liv. Och det är ändå kul för han är ju ganska rolig filur, Johan, med hans stil. Och han kom i sina boots, skinnjacka och sen har han då en bärbäggklubba på ryggen. Hur bra är Chris O'Neill? Ja men Chris är duktig, fan, jag lirar med dem här. Han lirar med borta på banan här, borta på Medalist heter den. Men han är duktig, alltså det är ju alltid relativt så att säga. Men det är, han är tillräckligt bra för att kunna spela på de svåra banorna i alla fall. Ja, det är många som är förhållandevis dåliga. Vad ska man säga? Man säger så här, Erik Karlsson lirade med för några veckor sedan här och han är klart bättre på hockey kan jag säga. Helt. Men han är väldigt rolig att spela med. Vi säger väl en skål va? I mitt vin ändå. Men det har en fluga i mitt. Nej men vad fan, det var jobbigt. Det gör inget. Vi skiter. Jag låtsas dricka. Låtsas. Så, skål. Tack för att ni kom. Ja, men tack för att ni fick komma. Ska ni flytta in nu eller? Ja, jag har redan flyttat in. Trevligt.